allihopa och välkomna till en ny video. Som ni ser på titeln så ska jag idag sminka mig med enbart produkter från Milk Makeup. Och det här är ju ett märke som blivit så jäkla trendigt på TikTok av liksom olika typer av deras produkter. Och jag känner väl att vi måste göra en full face. Och jag träffade faktiskt på typ hon som är ansvarig för Milk Makeup i Sverige. För jag träffade henne i Paris och sa så, jag behöver lite mer produkter från Milk. För att jag skulle vilja göra en full face. Och hon heter då Negin. Så det var hon som skickade massa produkter till mig. Så vissa saker är nya, vissa saker är gamla. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med ögonskugga och bryn. I och med att de inte har sånt. Vi får se. Jag fick ju nämligen en ny ögonskuggspalett från Kylie Cosmetics. Som jag kanske då vill testa i samma video. Men då blir det inte full face utan Milk. Vi får se, eller om jag gör någon typ av krämskugga, men det brukar jag inte heller göra. Men glöm inte att följa mig om du inte redan gör det, för det, ja, det är tråkigt att så många tittar men som inte följer mig, så gör det. Och kommentera gärna vilket annat märke ni vill att jag ska testa full face utav. Och glöm heller inte att gilla klippet, för det hjälper mig supermycket. Så vi sätter igång. Och det här gulliga diademet, jag vet inte var det är ifrån. Känns som typ från så här glitter motsvarande. Så den första produkten är deras Vegan Milk Moisturizer. Jag har gjort lite hudvård men det var typ några timmar sedan. Så det har ju sjunkit in. Jag har nog inte använt den här tidigare. Oh, det känns väldigt fet. Oh. Otroligt fet. Men det är ju det. Alltså jag vill bara ha massa återfuktande produkter under mitt smink. För att jag tycker att det lägger sig så mycket bättre. Så det är därför jag älskar att använda oljor under. Och det liksom funkar ju på min hud för att jag har ganska oproblematiskt. Jag har normal till... normal hy. Jag kanske har lite mer oljig än torr. Och då kanske man inte ska ha olja i sig. Men jag har liksom lite broken out eller vad man ska säga. Så det har funkat bra. Så ja, inte mycket man kan säga om den. Oj. Jag känner mig liksom återfuktad. Men liksom inte för oljig. Utan att det är bara en moisturizer. Och nu ska vi gå in med en produkt som jag inte har lärt mig att använda. Och det är ju deras Hydro Grip Primer. Och jag fick den i stor. Det finns ju också en liten travel size. För er som bara vill testa den så finns den i mindre. Och det här har man ju hört flera gånger. Att man ska ha... man ska inte jobba in där för mycket. Så jag tar... ja, typ så. Och sen så... ja, applicerar i ansiktet. Men liksom... inte för mycket. Så. Och sen ska jag vänta en stund. Innan jag sätter på någonting ovanpå. Jag älskar ju bara att jobba in produkterna. Men jag kanske får vänta så. Alltså det tog en halv sekund att sätta på. Så jag tänker att jag går och tvättar en svamp. Och sen så är jag tillbaka sen när det har sjunknat in lite. Då var svampen ren. Och vi har... vad lite vad vi ska göra nu idag. Jag tänker att vi börjar med deras Bionic Glow. Som är någon typ av liquid bronzer. Och den tänker jag att jag vill använda under. Så att jag applicerar den liksom på... okej, den är brun. Okej. Det här blir lite som den där Drunk Elephant-grejen. Tror jag. Eller är det här? Det här kanske är en krämbronzer. Okej. Okay. Det här var nog en krämbronzer. Fast jag har en annan krämbronzer. Den där gjorde ingenting. Den gjorde verkligen ingenting. Okej, okay, strunt i det då. För det står Bionic Glow och då tänker jag att det är en liquid highlighter. Men ja, då var det bara ett onödigt steg däremellan. Åh gud, jag lyssnade en halv sekund på ursäkta. Och började prata som dem. Men ingen är förvånad. Det blev en litet lyster.
Jag har varit sjuk några dagar sedan i tisdags och det är torsdag idag. Så inte så länge. Jag känner mig ändå helt okej. Det är fint väder idag. Jag ska nog efter det här äta lunch. Men sen så ska jag nog gå ner och hämta kollektionen som Lovisa Barkman gjorde med Naked. Jag tror att det och det blir då söndagens video. Så det här blir dagens video och sen söndagens video blir en till haul. Så himla roligt. Och det känns så skönt att ha liksom kommit tillbaka till alltså tutorials och sitta liksom här i krispig belysning, krispigt allt liksom. För jag vet att ni tycker om de här mest. Så jag fick ju så många kommentarer om att så här, gud vad skönt att du är tillbaka med tutorials. Jag bara, jag vet. Jag har saknat dem. Jag tycker inte att vi ska gå alldeles för långt ifrån det. Och jag tycker det är skönt att sitta ner och bara sminka mig. Prata med er. Än att så här, springa omkring och göra konstiga videor någon annanstans. Ja, okej. Vi har den här produkten. Som är det Sunshine Skin Tint. Och det här är ju då den som jag har själv. Och så fick jag två nya. Så då har jag i färgen medium och honey. Jag vet inte riktigt. Jag tror medium är bäst. Alltså ser ni? Alltså jag har en helt ny. Kolla nu. Nu lovar jag att det kommer spruta upp. Somewhere else. Raj, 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 raj. Jag bara, har jag... Behöver man göra någonting? Nu! Oh! Oj! Okej, okay. Det kommer ut lite annat. Men i alla fall, det här är då en sån... perfekt nyans. En sån... produkt. Jag sitter liksom här... På min matta tänkte jag säga. Men ovanför min matta. Ja, jag använder den här typ. Alltså min favoritprodukt på sommaren. För den har liksom lätt täckning. Och så sånt fint glow. Och har SPF 30. Men den är väl jäkligt dyr. Men jag tror att man kan så här köra refill på den här. Och då är det billigare. Det brukar ju vara något sånt. Och det är en sån rolig applikator liksom att det är roller. Så jag tar ganska mycket. För att jag vill ändå ha lite den här höstiga täckningen. Och vad nu det innebär. Men att man på hösten vill ha lite mer täckning. Så vi ska se lite hur väl vi kan bygga upp. Så man borstar från Flare Flat Angle. Och sen duttar vi in det här. Och ni ser glowet som uppstår här. Och jag drar väldigt, väldigt lite. Alltså jag mest bara duttar in. Så det är därför det har dröjt ganska lång tid på en ny video. Alltså jag har ju liksom inte lagt upp sedan förra söndagen. Alltså det känns så konstigt. Men ja, jag har varit sjuk och sen så var jag borta hela helgen och spelade in golfvideo liksom i Karlskrona och i... Skåne, Ljunghusen. Alltså det var så roligt. Två filmare. Min agent. Och sen jag. Filmade då tre hela golfvideor. Och det är då en helt ny kanal. Så den kommer inte synas på den här kanalen. Så för er som hatar golf. Ni kommer inte att beröras. Ni kommer inte märka det. Men för er som vill se mig i ett annat format. Så kommer det en helt ny YouTube-kanal. Som bara handlar om golf. Om typ en månad. Och alltså... Det är out of this world, jag lovar. Okej, jag tycker att det här är så, så fint. Vi kan gå in lite grann bara med svampen för att jobba in produkten. Jag älskar bara att göra så här. Man skulle också kunna gå in med Hydrogrip-sprayen för att också bara sätta den här basen. Men det här var så perfekt matchning till mitt bröst. Jag måste bara säga, det här är Kajas bud som jag la för typ exakt en vecka sedan. Och den, jag är liksom fortfarande, jag har fortfarande en tint. Sen så har ju inte jag verkligen typ tränat eller duschat i och med att jag varit sjuk. Men den har liksom hållit väldigt, väldigt bra. Jag kan ju säga att jag inte gillar Kajas saltwater spray. Och det är för att
Jag är van med RF saltwater spray, och spraya på min sån här korv. Och det gör att alltså, lockarna håller så länge. Men det gjorde det inte med KS. Varken light texture spray eller saltwater spray. Så jag kommer absolut beställa en till av den här RF saltwater spray. Nu ska vi gå in med concealer. Alltså de här är så coola. Så det här är då deras nya concealer. Future Fluid All Over Cream Concealer Multi-Use. Jag har ju då 3 nyanser. Vi ska se här. Vi har... Åh gud vilken gullig applikator. Vi har 3N. Vi har 12O. Oj. Och sen så har vi 14N. Jag har ingen aning vem som kommer passa mig eller vem, vilken. Jag tror 14N är nog bäst. Eventuellt blanda den lite med den första. Vi går in med 9N. Bara för att... Eller vänta, hur gör man det här egentligen? Vi går in med 14N. För att den typ matchar min alltså hudton. Alltså typ exakt den färgen jag har nu. För att typ så här täcka lite rodnad, lite så blåa toner som jag har här. Och sen går vi in med den andra concealern för att ljusa upp. Det är väl en bra plan. Det här är en svamp från... Ja, vad är den ifrån? True Flare. Oj, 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 vad fin. Perfekt nyans. Jag tror den här skulle vara alldeles för mörk. Så hög täckning. Sen går vi in med 9N. För att typ alltså ljusa upp. Och nu gör jag något wild and crazy här. Att jag använder en borste. För att man får mer täckning. Så ingenting försvinner liksom i borsten. Eller i svampen menar. Och det här är också från Flair. Jag älskar ju Flairs borstar. Då har vi ljusat upp. Den här är väldigt, väldigt tjock. Ni ser att det liksom krisar här under typ direkt. Vi låter det här sitta lite. Bara för att känna av hur den hanterar. Vi har 2 stycken olika krämbronzers. Vi har en som är då en kräm liquid mer. Gud vad var det? Jag tror att Therese Lindgren hade den här produkten och hon typ gillade den inte. Men ändå hade med sig den. Den ser ut så. Och är absolut mer liksom oljig i konsistensen. Och sen så har vi den vanliga. Cream bronzer. Så där är skillnaden. Jag tänker att vi ska använda båda. På något sätt. Jag ska sätta av med den här och sen ska vi göra typ ett nytt försök och dutta in den här i ytterkanten så får vi se om det funkar. Så, då gör vi ett försök. Så jag lägger på handen. Och det här är färgen Shapeshift tror jag. Så. Och så tar vi svampen. Och så får vi se. Jag gillar det här. Jag tror att ni har ju mer sett den här
stick bronzer än den här produkten. Men alltså den här smälter in i huden så så fint. Och då känner jag så här, vill jag ha mer? Eller ska vi gå in? Nej, jag tänker så här. Vi sätter det här med lite med puder under mina ögon. För att nu ser det lite galet ut. Och sen ska vi använda krämbronsen typ på ögonen. För det här är väl tillräckligt. Och då har vi ju då deras Milk Makeup Translucent Medium. Och det här har jag haft ett tag. Men jag har ingen uppfattning om det faktiskt. Och just det, de hade en sån här tygbit där som jag klippte sönder. För jag vill ha mer puder. Så gjorde jag. Så bra. Så jag bara duttar in de här creaserna. Och så har vi bara en svamp från LH Cosmetics. Och duttar in här under ögonen. Och jag känner här att... jag älskar att den är lite, lite gul i undertonen. Det är väl därför den är medium. Jag ser så fräsch ut. Och jag känner så här, de här rynkorna som uppstår under mina ögon, de är helt okej. Man kan liksom inte komma ifrån dem riktigt. Men vi sprayar på lite Milk Hydro Grip Setting Spray. För nu ska vi då gå in med de här olika sticksen som Milk har. För att se bara hur de klarar av ovanpå. Jag har inte satt puder i hela ansiktet. Så jag tror att det kommer gå ganska bra. Jag är väldigt, väldigt nöjd. Så går vi in då med krämen. Krämbronsen. Och så har vi en ganska liten borste från Kaja. Och så bara duttar in. Vi har ju lite fukt från Hydro Grip. Det här är verkligen minimalt med puder. Jag är ju van att ha ganska mycket puder i ansiktet. Men för er som inte brukar ha det så är det här kanske kul att se. Gud ja, det blir så fint. Ser ni basen? Och så har vi ju då en kräm highlighter. Och jag använder det så så sällan. Men nu måste vi testa. Jag tar en lite större liten borste från... det här är deras Large Blender Hiccup. Och den här spegeln är från Drunk Elephant. Och sen bara duttar jag på lite på höga punkterna. Så att det ser naturligt ut. Jag har ju ändå relativt mycket glow. Men det är att så här, när det här lite torkar så kommer det fortfarande synas. Och här hade man kunnat dutta in med fingret. Men det gillar inte jag riktigt. Jag försöker verkligen göra lite så andra tekniker än vad jag vanligtvis gör. Så jag hoppas att ni tycker det är kul. Man kanske ska börja göra mer full face. För så här, på ett sätt så ska ju de produkterna höra ihop väldigt bra. Men man gör inte det. För man vill bara prova massa olika produkter hela tiden. Jag bara tar bort lite av bronser som var in med. Men just det. Nu till krämrouge. Och jag har tre stycken. Då är först i färgen Work. Sen så har vi färgen Perk. Och den här har jag haft sedan tidigare. Så väldigt mycket mer peachy. Och så har vi en ny färg för mig. Och det är i färgen... det var också Perk. Jaha. It was the same. Då ska vi testa en ny färg. Så
Så då tar vi work. Och jag tror att den här var superfin. Så jag tar samma borste som jag hade på krämbronsen. Bara att jag tagit bort lite. Så att, och det gör att de verkligen kommer kunna blandas ihop. Väldigt bra. Det luktar ju lite speciellt också. Så fint. Nu tänker jag att jag gör ögonskuggan tillsammans då med den här Kylie Cosmetics ögonskuggspaletten. Men jag tänker att den kommer jag publicera som en reel på min Instagram. Så om ni vill se den sminkningen så gå in på min Instagram. Så ja, men ni får ju se slutresultatet om bara någon sekund. Då har vi gjort ögonskuggan. Och som sagt, inget avancerat. Ni känner igen lite hur jag brukar göra. Det åkte absolut ner glitter här. Vi ska göra en eyeliner. Tror jag att det här är. Longwear eyeliner. Oh, det är en sån här crayon. Som man skruvar upp och ner. Ska vi se hur jag lyckas med det. Jag tänker att jag kommer smudga ut den här så jag går in bara med en snedskuren borste och går över den här linjen. Så att det blir lite mer suddar då. Det här tycker jag att det blev ganska snyggt. Eller hur? Känns det lite juligt. Jag inser att jag absolut inte gjort mina bryn. Så jag gör bara mina bryn lite snabbt med den här Sephora Crayon Waterproof. Jag bara borstar upp dem. Jag har ju färgat mina bryn relativt nyligen. Och det gör ju att det är väldigt mycket lättare att fylla i. Jag tycker att den här är jättebra från Sephora. Så. Och nu ska vi gå in med mascara. Jag tror att jag testade den här tidigare. Jag kommer typ inte ihåg. Så den är typ lite så här. På ena sidan är den korthårig. Andra sidan är den långhårig. Ja. Så. Okej, det jag upplever är att man får ju väldigt mycket liksom volym. Men man får inte så mycket längd. Och det är väl lite tråkigt kanske. Jag tycker att vi måste testa det här pudret och sätta i ansiktet. Så vi tar den här sidan. Tar lite puder. Sätter i locket. Och sen dämpar center of the face. Eller typ hela ansiktet. Så att vi inte ser ut som en glowy girl för mycket liksom. Det kan vara glowy så, men inte liksom, man ska inte se oljig ut. Och sista steget är ju såklart bryngel. Det tar jag allra sist i och med att man har gått på med liksom puder och sådär. Och det här är för en Herb. Älskar den här. Använder den här supermycket i somras. Stora bryn, i alla fall den här sidan. Mitt hår har ju fortfarande då inte torkat. Men så här ser det ut nu. Jag är så rädd att den här Ice Blonde försvinner snart. Och att det liksom kommer övergå till hur det var förut med gult. Men då får jag ju gå in med massa silvershampoo och så vidare.
Så nu ska jag gå igenom vad jag gillar och inte gillar. Concealern var nog lite tjock för mig. Ni ser att det har liksom creasat sig. Sen så tog jag ju ganska mycket. Jag tror att man kan ta mycket mindre nästa gång. Och då har jag lärt mig det. Men alltså jag brukar ju oftast ha puderprodukter, puder, bronzer, rouge och allt det där. Men jag känner inte att jag behöver det när jag använder de här produkterna. Alltså jag tycker att det är så fint. Och man ser ju verkligen så fräsch ut och... ja. Och det känns som att det lite är Milks signum, att man ska se väldigt fräsch ut. Vad jag inte gillade då? Ja, det är väl pudret tillsammans med concealern i dagsläget. Men jag får ju försöka. Och sen kanske att mascaran inte riktigt var my cup of tea. Att den kanske inte gav den längden som jag vanligtvis gillar. Men resterande produkter älskar jag. Alltså rougerna. Alltså ni ser ju hur fint. Alltså huden är så fin. Och ja, man skulle ju verkligen kunna säga att nu funkar den här. För den rullade liksom inte av ansiktet i och med att jag väntade. Och den här Hydro Grip Sprayen, det här är typ min andra, ni ser lite kvar. Den här ger så fint glow och gör verkligen att sminket håller så himla länge. Så älskar jag den här. Och ska bli nice att fortsätta använda den här feta krämen. Så ja, om ni ska köpa någonting så tycker jag verkligen ska kolla in alla de här små sticksen med liksom krämbronzer, rouge och highlighter. För det gjorde ju typ hela looken. Och sen älskar jag ju den här skintinten. Så det är nog mina favoriter i den här sminkningen. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa.